Vad är det som angår dig med de här personerna? Ja, det är samma som i 7-3, att jag är väldigt rädd för våld. Jag är väldigt fysiskt feg och att jag försöker förstå. Jag har ju upplevt det som Kalle upplevt. När jag var barn, när jag flyttade till en annan ställe i Sverige. Inte att försöka förstå det, men att gå igenom det på ett sätt. Att repetera det för mig själv. Kan du beskriva det? Den situationen? Ja, det var när jag flyttade från Stockholm till Skåne och började skolan ner, så blev jag misshandlad av ett gäng skolkamrater som band fast mig vid en lyktstolpe och piskade mig med stålvajer och gjorde ganska ordentliga saker. Det var liksom för mig fullkomligt ofattbart om man kunde göra så. Det har liksom följt med hela tiden. Så jag försökte på något sätt stå och repetera den situationen jag skrivit. Att vara rädd, det kan vara det här. Är du rädd för att dö? Ja, det är nog, men det ter sig så overkligt just nu. Alltså. Jag är inte rädd för åldrandet, jag är inte rädd för att bli gammal. Eller bli ännu mer gammal, men jag är nog rädd för fysiska plågor, fysiska smärtor. Jag har väldigt svårt att se döden som en fest. En så stor, jublande avskedsfest. Jag kan säga så här, jag känner mig inte färdig för att dö. Tänker du mycket på det? Ja, jag tänker väldigt mycket på det. Jag tänker väldigt mycket på tiden, och det är detsamma som jag tänker på döden. Tiden som har gått, det som var. Mina föräldrar är döda och hela det landet som inte finns längre, det tänker jag mycket på. Kan du omvandla det till någon positiv kraft? Ja, genom att skriva gör jag det. Jag tycker det är, jag menar, eftersom jag ser livet som så meningslöst. Liksom den enda meningen jag ser det är att ge, det är att skapa mening. Eftersom det är så meningslöst så måste man skapa mening med det jag gör och vara varsam med det som finns omkring. Har du jobbat med sport? Ja, lite grann. Ishockey? Nej, inte jag. Aldrig ishockey. Jag har aldrig jobbat. Har du? Jag skulle inte jobba med ishockey den här veckan. Ja. Helgen. Får du den här istället? Ja, som hockey. Ja, precis. Jag jobbar mycket med hockey. Ja. Vilken kamera har du? Den trean. Fasta? Trean. Nej, trean. Du har ettan, eller har du? Du är inte förberedd. Vem har den fasta? Hur försöker du göra dig själv glad? Som parti, jag vet inte om jag var säker. Om du kommer ihåg dina lekar när du var 9, 10, 11 år. Vad gjorde du då när du var ensam? Eller lekkrig. Toujours la guerre, peut-être. Hur gör man det? Oui, on joue aussi avec les gens qui sont handicapés, qui marchent bizarrement aussi.